Men här i studion har jag fått sällskap igen av Sandro Cavazza. Tack för att välkommen. Sitta här. Ja. I halvmånen. Men det är liksom så här, vad är pulsen någonstans? Ja, den börjar ju gå ner nu alltså. Ja, du kommer verkligen direkt från ditt gig. Ja, det var svettigt. Ja. Men kul ändå. Men vad är du någonstans, vilket mode är du nu? För jag menar, du avslutade ändå med en väldigt stark låt, måste jag säga. Det är den låten som du skrev och gjorde tillsammans med Avicii, Without You. Ja, jo, men den, man blir väl van vid alltså, att man lever ju, jag lever ju mitt hem hela tiden på något sätt. Mm. Genom alla låtar man har gjort. Mm. Tänk att man gör ju det med alla låtar man har skrivit. Liksom. Att det är någon typ av evigt band alltså. Och ibland vill man ju inte det, men just med Tim så är det fantastiskt. För att det, jag är väldigt gärna i den känslan. Mm. För att det var också en väldigt glad liksom, tid vi skrev den där musiken på. Mm. Både för honom och för mig. Ja, men det är så, alltså, du är en otrolig låtskrivare. Och inte bara på ditt egna material. Även på svenska. Tack. Tillbaka, Koka. Nej, men just att så här, det slår mig så lätt till jag... För det är inte alltid när jag lyssnar på engelska låtar som jag liksom direkt börjar lyssna på texten. Mm. Men som i den låten med den här Your Eyes, told me you'd be, follow me everywhere, eller anywhere but your eyes, tell me you won't be there. Mm. Att det är så, det griper tag så snabbt liksom. Är det viktigt för dig att en text griper tag så, eller liksom hur, när du skriver musik? Jag tycker ju väldigt illa om låtar som jag inte förstår själv texten i. Nej. Alltså sådär, att jag inte kan relatera till det. Det är ett fräckt rim, men vad är det? Ja, men exakt. Ja, lite sådär. Ja, det där var väl kul. Eller, jo, det kan ju förtjäna... Det är okej. Lite mer lite mångfacetterat än så är det väl kanske lite nyanserat sådär. Men jag gillar ju att skriva liksom saker som man känner. Mm. Som jag känner något för. Sen hoppas man ju bara att alla andra ska känna samma sak liksom. Mm. Och i det fallet så kanske föll väl ut för, med dig i alla fall, Linnea. Nej, men så det är såklart. Det är viktigt för mig. Ja. Text är, alltså, tänk på Bob Dylan gör jag direkt. Mm. Inte jättemycket av en sångröst, men shit, vi är en textförfattare alltså. Jo, men och berättelserna direkt hänger på och man målas in i de här scenerna. Ja, gud ja. Men jag tänker, alltså, vi hoppar tillbaka till scenen som du stod på precis. Mm. Hur kändes det att spela? Man var väl lite ringrostig sådär. Kände ju det, va? När giggade du senast? Wow, det var ju innan corona så var jag också ledig ett tag. Mm. Så jag tror att det var liksom... Ja, det var ju alltså... Ja, alltså det är så länge sedan så jag inte minns. Före jul var det ju liksom, innan man gjorde en sån här spelning med bandet. Men hur, alltså bara det då, att liksom vara återförenad med dina, med ditt band, dina musiker. Underbart, min familj, min extra familj. Så det är ju en anledning att alltid att ses. Det hade kunnat liksom, det är bara dags att träffas igen liksom. För vi har haft så himla mycket minnen tillsammans. Så det är, ja. Men det märktes ju att ni hade roligt. Det var så underbart. Man såhär, solo! Kör solo! Ja, det hade jag inte varit lite ringrostig, då hade jag slängt ännu fler solon. Mm. Så att, nej, men det är en speciell skara människor i mitt liv. Ja, men också det är viktigt att ses. Alltså att man får med sig de här, vi har pratat en del om idag och också tänkte jag mycket på när jag tog det här uppdraget. Att det faktiskt blir festival i år. Och ja, det får bli på ett annat sätt. Men det är ett väldigt kreativt och härligt sätt som också gör att så här, allting som sker på den här skärmen, allt har placerats på stora scen på något sätt. Vi får ta del av så mycket. Och ett sätt att helt enkelt så här, man ställer inte in, man ställer om. Mm. Vad har häftigt. Du ställt om för under den här perioden som har varit nu? Ja, alltså lite så där med att man... Jag skickar brev till min mormor. Jag har börjat göra det. Utan att göra en reklam här då, så har ju Postnord en app som heter Riktiga vykort, va? Ja, det här är inte public service. Nej, okej, okay, skicka post. Nej, men du vet, man är ju skadad. Skicka post. Exakt. Nej, men de har en sån där grej som jag skickar till inte bara mina egna äldre och liksom min mormor till exempel. Hon får ju varje gång vi kommer till en ny hamn, till exempel när vi seglade till Helsingborg. Mm. Ja. Har du seglat dit nu? Ja, nej, inte nu, men för 2 veckor sedan var vi här. Jaha. Så vi seglade ner, vi var på väg till Danmark, men fick
tänka om och ställa om. Mm. Och så ställde vi in siktet på skanör istället. Så det var en grej. Mm. Och sen också det här med att man kan inte få kontakt med alla på det sättet, den närheten, utan och ibland har man inte bara, ibland har inte jag ork i alla fall för att prata i telefon jättelänge. Mm. Och bara säga, ja men nu pratar vi på det här. Det kan bli en liten, jag kan bli lite ledsen utav det också. Mm. Att man är, liksom, det är second best liksom. Ja, men precis. Och då hittade jag ett kreativt sätt tyckte jag på att skicka ett vykort om dagen typ. Mm. Till min mormor. Hon lär ju få någonting härifrån också då. Men det är ju fantastiskt. Ja, så det är en grej jag ställt om. Faktiskt. Det är lite så att gå tillbaka till rötterna på många sätt. Ja. Och jag har pratat, alltså att just börja skriva brev igen. Få ett fysiskt kort i din hand. För det har pratat med andra om idag att man så här, många har upplevt att man har, av att man tvingades ta lite paus, att man har så här landat i varför håller jag på med detta? Mm. Varför älskar jag jobba med musik till exempel? Och faktiskt få ta det där valet igen. Men har du skrivit mycket musik? För att du är ju liksom artist själv och låtskrivare både till dig själv men också till andra och med andra. Jag tänker som Straden. Mm. Eller liksom, har du blivit kreativ? Gud ja. Alltså jag hade någon liten... jag spelade ju ikväll en låt som heter Shades in the Rain. Mm, ny låt. Ja, en ny låt. Jag har skrivit väldigt mycket glad musik. Alltså jag har på något sätt svarat lite den här lite kanske ledsna känslan jag hade i början. Mm. Nu är det ganska bra liksom. Men i början blev jag väldigt så här, åh nej gud, jag har aldrig varit med om en pandemi förut. Så det var väl lite så där, åh vad jobbigt för alla de man känner som är i riskgrupper och sådär. Mm. Och då var man ganska ledsen och så tror jag min italienska sida slog in och så, ja, men så började jag skriva väldigt mycket glad musik. Alltså väldigt mycket sådär så jag nästan var lite så här, men det här är ju nästan... Det här är nästan larvigt. Mm. Liksom, att jag men skrattade så mycket. Precis det vi behöver. Och det är exakt det jag behövde i alla fall. Så jag håller ju på med en hel EP med sådana här låtar som har skrivits i coronatid. Det kommer ju komma. Jag är ju typ klar med den redan. Men det är fantastiskt. Jag är egentligen nästan klar med en skiva. Ah. Med sådana här låtar som jag bara behövde få ur mig. Så på det sättet har jag skrivit extremt mycket musik. Ja, kul. Och några sådana där Zoom-sessions online också. Mm. Tycker jag är svårt, men det har gått. Ja, jag förstår. Alltså, vi har fått in en sån fin fråga, så vi har inte så mycket tid kvar nu när vi ska vidare. Men Charlie som är 9 år undrar, vad har du för favoritljud? Han gillar själv favoritljud. Ljud? Ja. Oh, wow. Jag tänker om du har varit i studion. Har du något favoritljud på nya låtarna? Ja. Mm. Nu får jag se här. Men jag har ett lite så här dolt favoritinstrument. Det är den här brasilianska ljudtrumman som man drar i så här som heter quicka. Mm-hmm. Då kanske vi får höra lite mer av den sen. Ja, du, jag hade önskat. Jag måste hem och skriva en sån låt nu. Gör det! Ja, tack så himla mycket Sandra för att du kom hit. Och vi går vidare helt enkelt i programmet.